Då är det dags, då är det dags, då är det dags igen. Han heter William nu. Ja, ja, tydligen. Det är fan ett bra jävla namn alltså. Ja, det är många William idag alltså. Och han ska bli vårt andra Tinder-experiment. Och det här är det samarbete vi gör med Jenny Lehmann. Ni gillade det, vi gillade det, så vi tänkte att vi gör det en gång till. Ja. Där är han. Ja, det där är William. Ja, han är snygg. Tjena William! Ja. Är det bra? Är det bra själv då? Det är bra. Härligt. Tre William. Ja. Jävligt bra namn. Samma. Ska vi röra oss ut härifrån? Ja, gör det. Sådär! All right. Då har vi nästa victim. Nästa target. Det är det som kommer hända, det är ganska lätt. Det vi kommer göra, vi kommer ta din Tinder-profil, kolla nu och kolla vad vi har att jobba med. Efter vi gjort det, då kommer vi försöka beställa och styla till det så gott vi kan. Se vad vi behöver hitta på. Se vad vi behöver hitta på. Så att, det är det vi tänker göra. Släng fram telefonen. Hur ser, vad heter det, kärlekslivet ut nu skulle du säga? Ja, nej, det går väl lite upp och ner. Mm. Mest ner nu för tiden. Så att, mest ner? Oj. Men ja, så det finns att jobba på. Okej, okej. Ja, det är bra, men det är härligt med lite utrymme att kunna arbeta. Vi måste ju kunna ha ett utrymme att alltså, utrymma våra kreativa. Exakt. All right. Här står det ju Anton. Ja. Varför står du Anton här? Nej, när jag gjorde Tinder så tänkte jag att jag skulle vara lite undercover. Okej. Men ja, det var ett tag sedan. Hur förklarar du det till tjejerna sen om du träffar några efter? Nej, då säger jag bara FBI efter mig så jag var tvungen att... Okej. Ja, det är bra, det är bra. Det är din... Ja, jag fattar. Okej, okay, här har vi första då. Mm. Ja. Första bilden. Ja, det är en bra bild man ska säga. Mm. Alltså som har som första liksom. Jag får fram käkpartiet där, det är det. Men du ser lite ledsen ut. Det måste jag säga. Ja. Nej, mystisk skulle jag säga. Ja, det är mystiskt. Absolut, absolut. Okej, okay, vi går vidare då. Oh, här har vi Mr. Sotad upp. Ja, det där gillar jag. Det är en stilig. Mm, det är bra att ha. Jag tror det är starkt. Det är bra att ha alltså, lite variation på stilen liksom. Man ska kunna visa att man har klass också liksom. Ja, exakt. Precis. Oh, det där är farligt tror jag. Ja. Det där tror jag är helt farligt. Han gamer. Ja. Ja, jag tror gamer. Ja, det är inte bra tror jag. Nej, gör med det för brudar. Det spelar ingen roll om det är ditt största intresse. Exakt. Efter man har blivit tillsammans, det är då man kan säga bara förresten älskling liksom. Och så drar man undan ett draperi och då har man en stor station där. Exakt. Gamer är mycket. Det blir en del alltså. Det är så. Ja. Vad gamer för att League of Legends. Ja, det gör jag också. Säger aldrig. Säger aldrig. Ja, men jag kan tycka så här, alltså du står ju ändå för vad du håller på med. Ah. Det tycker jag är fint. Alltså. Ja, nej, men det är bara ta bort den där, vet du. Ja, här är du. Ja, men det, här, du har en med ladsen också. Ja, det är bra. Så visar att jag polar. Liksom. Exakt. Ja, det är bra. Det är smart faktiskt. Mm. Det har vi fått höra att det är faktiskt viktigt. Ja. Visa att man inte är helt ensam. Att man inte är loner liksom. Mm. Nej. Ja. Text då? Nej. Ingen text? Jag vågar inte skriva något. Nej, men det är bra, för det är därför vi är här liksom. Ah, okej, okay. Booster på L9 Elo Boosting. Ja, det var något att göra in. Oh, det är inte bra gaming-referens i Tinder-profilen. Det här ska vi ändra på, mina vänner. Med hjälp av våra tre olika stilar och våra tre olika hjärnor så ska vi göra någonting magiskt tillsammans. Mm. Ja. Exakt. Tack så mycket, Anton. Nej, William. Okej, grabbar. Ja. Då vet vi vad vi har att jobba med. Ja, vi har ju William här nu. Och hans Tinder-profil var... Ja, men bra. Så förutom gaming-bilderna, tyckte jag. Eller bilden och gaming-referensen, liksom. Mm. Ja. Det måste bort. Men det första vi tänkte göra, det är ju dra och klippa honom. Ja. Och vi vet inte om han vill det, så att det är därför vi gick in i ett rum och tänkte säga det till er. Exakt. För att, ja, vi drar bara dit annars, så får vi se om han vill eller inte, liksom. Ja. Sådär, nu börjar vi närma oss här. Ja, har du tagit med William till... Ja, till vår gamla vän Chukro. Ja. Där står han nu. Ja, det står. Hallå, god vän! Hallå, eller? Hej! Hur är det? Tjena. Hej, Johnny. Hej, vad ska du göra? Nej, vi ska, vad heter det, William här. Jaha! Det är tanken att vi ska hjälpa han att hitta kärleken, kan man säga. Okej, vad härligt. Så därför behöver vi också din hjälp. Ja. Det är koppleri vi håller på med. Det är fan, det är koppleri. Nej, det är lagligt koppleri. Ja, det är klart. Vi vill att han ska vara liksom en magnet för attraktion på något sätt. Mm. Så därför skulle vi behöva en schysst frisyr. Jag hunkar till han lite. Exakt. Ja. Tror att du kan lösa något? Definitivt. Ja. Oh my God. Håret i alla fall. Ja. Resten får ni ta. Exakt. Resten fixar vi. Försök.
Okej, okay, då är det dags då. Det här är min outfit först ut. Yes. Ni har ingen aning om hur den ser ut eller vilka kläder jag beställt. Nej. Så det här blir jävligt intressant. Mm. Och nu ska ni där hemma också få se hur frisyren blev. Och så, liksom. Exakt. Precis. Så att William, välkommen ut. Oj, jävlar. Kristallen går till... William. Ja, det är Mission Impossible, ja, det är Man in Black, man. Ja, frisyren nu, den ser ju... Ja, det var fräscht alltså. Blev bättre alltså. Ja, verkligen, blev fräscht. Jävligt fräscht. Det är sjuk jävla outfit alltså. Det är inte det man brukar ha på sig. Nej, det är lite uppdressat. Uppdressat, ja, exakt. Vad har du tänkt här egentligen? Jo, men jag tänker att det är en lite mer seriös bild av det liksom. Ja. Man kan se att här är, möjligtvis tjänar du extremt mycket pengar liksom. Okej. Okay, ja, det är det jag vill. Du vill alltid ha in för mycket pengar till det. Det är kul att alltid tror är det bästa man kan göra. Det är som att man tjänar hur mycket pengar som helst. En salig blandning tror jag är bäst alltså. Ja, exakt. Det man måste tänka på att det som vi gör här nu, det är liksom, vi försöker skapa ett Tinder-galleri åt honom. Galleri, exakt. Så att det handlar ju inte nödvändigtvis om, alltså vi tävlar inte i outfitsen på nej, sättet. Ja, men det ska bli spännande att se vad du gör, vad du väljer liksom gör för bild av det här. För bild också, ja. Ja, det är ju faktiskt en viktig del av det. Absolut. Ja, sådär. Då är det alltså min outfit som jag har valt ut. Ja. Till William. Jag förväntar mig en replika av dig. Men har du något att säga om, eller ska vi bara köra helt surprise? Ja, vi kör surprise. Vi kör surprise. Så kommer jag kommer berätta lite om det. Ja. Så William, välkommen in! Wow! Ja, ja, det var ju trevligt ju. Jävligt trevligt. Det är inte så mycket replika av Jonas ändå, måste jag säga. Nej, om det inte hade varit turtleneck, då hade det varit replika av Jonas, tycker jag. Ja. Ja, det är sant. Eller hur? Och det här är faktiskt en hybrid-outfit. En hybrid-outfit? Ja. Vad innebär det då? Du tar av dig den här översta pläden. Så tar av dig den. Och sen så, vad heter det, på med skuffen. Jackan. Jag kan inte snacka. Jag vet inte om man får det göra det här. Det här är regelboken. Ja. Jag skulle säga att det här är fusk nästan. Ja. Men å andra sidan kom jag på att det här är ingen tävling mellan oss. Nej, så att det här är ju, det här gör, vi, allting som vi gör idag, det är ju bara för Williams skull. Ah, exakt. Så att det här får slida den här gången. Okej. Okay. Sådär. Då har jag switchat... Trevligt. Nu blir man ju Jonas. Jo, nu blir man Jonas. Det skulle bara stått fristads på den här jackan så hade det varit Jonas. Alltså. Ja, kanske. Fan, men väl inte se ut som Jonas liksom. Nej, verkligen. Den här outfiten, det blir lite mer bad boy. Ja. Så den andra var, det var lite mer svärmorsdröm. Ja. Men... Jag vet inte om jag är redo att kalla det för bad boy. Nej, det är väldigt casual. Jag skulle säga att det här är mysigt också. Det här ser trevligt ut, tycker jag. Zooma in på klockan där. Det står, vad heter det, Hustlin på den. Hustlin? Hustlin? En hustler. Ja, precis. Men det är en hustler. Okej då, grabbar. Nu är det dags för kattens outfit. Ja. Och det här är ganska långt ifrån det som vi har sett innan. Mm-hmm. Så det ska bli intressant och få höra vad William tycker om det här. Och vad ni tycker. Mm. Men vad säger vi? Är vi redo? Ja, vi är redo. William, välkommen in! Oh, jävlar! Ja, det där är ju verkligen off för det tidigare. Ja, men jag gillar det, verkligen. Jag gillar starkt. Ja, verkligen. Jag tycker det såg helt bra ut alltså. Ja. Det passar bra i det. Ja, verkligen. De här byxorna var riktigt snygga, tycker jag. Ja. Men det är en regnjacka det här. Det är en regnjacka. Ja, exakt. Det är en jävligt snygg regnjacka. Jävligt snygg. Vill jag alltså. Ja. Det är Helmut Lang som du älskar. Helmut Lang. Ja. Jag har mimat den där. Ja. Vad känner du själv då, grabben? Ja, det här är inget som jag skulle lyckas sätta upp själv. Men fan, det är väl... Schysst liksom. Ja. Kul. Nya skor också. Ja. Det där är ju för Jonas skor. De där har jag haft! Ja. Det som återstår nu egentligen, det är att vi ska en och en gå ut och ta bilder. Mm. Och sen så ska vi smälla ihop den i Tinder-profilen. Och sen så ska vi få med en jävla massa matchningar. Det är ju poängen. Ja, det är tanken. Exakt. Nu börjar hårda jobbet. Nu börjar det stora äventyret. Okej, sådär. Nu så ska vi gå ut och fota. Och jag ska köra ett regntema.
på det här, tänker jag. Så att vi kör med, jag har ett paraply här också. Så går vi ut. Och så om du håller, bara håller det upp så här. Ja, sådär, då är det min tur att fixa de här bilderna till William. Och ni ser, jag har valt den här varianten av min outfit, för den var ju lite flexibel. Idén här är ju att William är en svärmors dröm liksom, på min bild. Känner du dig bekväm med det? Ja, absolut. Jamen. Problemet är bara att jag måste få den här bilden att se så jävla mysig ut som det bara går. Ja, det här tror jag. Kolla här. Det här kan vara jävligt nice alltså. Nu ska vi tar alla de här. Det var lite mysigare här i andra rum. Stänger vi igen. William, är du redo? Vi kör redo. Vi. Vi ska ta de bästa bilderna någonsin här. Fredrika! Fredrika! Hej! De gillar inte oss här. Okej, jag tänker så här. Du ska stå, och egentligen det ska se ut som att hålla ett föredrag. Liksom. Right. Om du står så här då, tänker jag, och som står och pekar liksom. Och Jill Lindberg i bäcket. Exakt. Så jävla bra det här alltså. Där ja. Så kolla lite, kolla hitåt. Där, exakt. Där. Okej, då är vi redo. Vi har samlat en profil. Ja. Gemensamt har vi kommit på texten, men alla bilder och sånt, det har Pontus lagt in. Så vi har inte sett varandras bilder. Nej, exakt. Vi har bara valt ut våra egna bilder. Exakt, och så har Pontus smält ihop profilen. Och William, välkommen in! Nu kommer han. Dagens stjärna. Dagens stjärna. Nu är det dags att få reda på vad det är som har hänt egentligen. Välkommen. Nu ska allting vara klart. Nu är det paketerat och klart nästan. Nu har vi krutet i den här telefonen helt enkelt. Jag är redo. Krut. Jag är redo alltså. Du är redo. Då flippar vi upp den. Åh jävlar. Skott alltså. Jäklar, det där är... Det där är en bra bild. Den där är schysst alltså. Ja. Verkligen. Åh fan. Den säger ju mycket den där bilden. Ja. Det är om det regnar så skyddar jag dig. Ja, men jag tycker det var en bra modell alltså, det måste jag säga. Faktiskt fotogenisk. Ja, min bild var den vart vinnarbilden alltså. Ja, så alltså, som Pontus på den. Ja, exakt. För Pontus. Det var naturligt alltså. Mm, det var bra. Ja, ska vi ta nästa? Yes. Ja, oj. Vad är det som händer där? Jävlar vad mysigt. Vänta, du måste läsa det där också. När mitt vänstra knä verkar så regnar alltid dagen efter. Jag menar vad det ska betyda. Men... Exakt. Det är det man ska undra någonting när man ser det. Och därför blir det en konversation. Men den här bilden tyckte jag var hur jävla grym som helst. Ja, den var mysig. Den var fast den är lite läskig nästan. Alltså du vet, det är lite så här. Alltså ljussättningen blir, den känns lite så här. Alltså den är mystisk. Ja, den är mystisk. Ja. Ändå så här, vad ska man säga, känns intelligent liksom. Mm. Ja, du lär ut algebra. Någonting. Har du ritat dem där själva? Nej, de var där alltså. Det var faktiskt en bra bild också tycker jag. Eller? Ja, det är bra alltså. Verkligen. Där undrar man fan vad det är du sysslar med alltså. Jag tycker det blev fan en bra profil alltså. Jag tycker det är jävligt bra. Jag är fan nöjd alltså. Ja, du är det. Tack så fan. Ja, men fan tack själv alltså. Tack själv, absolut. Fick förtroendet. Det kan man inte tänka att vem som helst får liksom. Nej, verkligen. Ja, nej, det är en jävla uppgradering i alla fall. Så att, kul att höra. Ja. Det återstår ju lite att du får dra hem och swipa hjärnet helt enkelt. Exakt. Och sen så... Kommer vi höras om 2 veckor? Eller en vecka blir det. Ja, om en vecka. Mm. Får vi se om det har gett något. Exakt. Jag hoppas William får alltså ligga mycket. Nej, tack som fan gubbar. Ja, tack och själv. Ha det bra och lycka till nu med alla grejerna och alla swipes. Alla swipes. Ja. Tack, vi hörs. Vi ses. Tja. Ha det gött men. Hej då William. Hej då. Hej då. Det är så sorgligt när de lämnas här. Men det här kommer gå bra. Ja. Jag skulle sjunga din låt. Goodbye, my lover. Ratsiki, då är det dags då. Ja. Den stora dagen är här. Ja. Nu har vi låtit allting marinera och lämnat över ansvaret till William. Mm. Egentligen det vi ska göra nu, det är ju såklart att kolla hur det har gått. Mm. För vår unga herre, William. Ja. Eller Anton. Alias Anton. Hej då, William. Tjena mannen. Tjena Anton. Tjena, hur är läget? Tjena. Nej, det är fan bra alltså. Ja, det är det. Ja, det är bra. Det är fint. Det är bra. Är du på dejt?
Nej, just nu är jag inte det. Okej. Okay. Okay. Hur har det gått med dejtandet? Eller Tinder? Nej, men det har fan gått bra. Alltså. Marsen har bara regnat in. Är det så? Ja, det är fan så. Och jävlar, så att profilen vi fixade till dig alltså, gjorde, blev succé helt enkelt. Ja, det gjorde studen. Det är mycket främre ut i alla fall. Ja, det är så jävla. Har du varit iväg på någon, har du bokat någon dejt eller sådär? Jag var faktiskt iväg på en Tinder-dejt här förra veckan. Okej! Okay. Fick du ligga? Nej, det behöver du inte svara på. Nej, du... Det var en öppen fråga, det behöver du inte svara på. Nej, du, kan vara, du behöver inte vara så specifik. Nej, men det kändes bra i alla fall. Ja, det var en uppgörelse. Ja, fan vad grymt. Ja, vad kul. Vi är glada för din skull, mannen. Ja, att du är där ute nu. Ja, så... Jag hade aldrig gjort det utan evigt. Fan vad kul, brorsan. Ja, fan, men då vet vi hur det ser ut. Då får vi bara önska dig lycka till i framtiden egentligen. Ja, men tack så fan. Ha det bra, grabbar. Ha det bra, brorsan. Ha det bra, William. Tja. Ciao. Ja, det var ju succé. Fan. Ja, det där var succé. Jävlar, han har till och med varit på dejt. Ja, starkt av William. Ja. Verkligen. Nu känner man det här lyckoruset. Ja, exakt. Han blir helt jävla glad i kroppen. Ja, helt jävla glad. Ja, kopplerikungen. Ja, exakt. Han är i kopplerigänget. Vi känner oss nöjda. Ja. Och vi har faktiskt redan planerat in en till sån här. För vi kände att, varför inte? Ja. Det är rätt kul att göra. Verkligen. Så att det kommer ni få se. Hoppas det var kul att kolla på. Glöm inte att om ni också vill ha sådär stor lycka som William haft, så kan ni använda RMM25 på en liman, så får ni 25% rabatt på ert köp. Och så kan ni ut och dejta sen kanske, så blir vi glada. Då ses vi i nästa video. Puss på er. Puss.